Gubben Noah far en hedersman när gick ur arken, slavera han på marken. Mycket vin, ja, detta gjorde han. Noah rodde ur sin gamla ara och köpte sig ur källor som han tänkte. Han väl visste att en människa var sitt hårdiga naturgården som de andra djurarren. Drack i botten, förra året, var lustigt på vår gröna jord. Man dricker sin vätska, ingen får sin vätska. Natt och dag, det är natt och dag, det är i Jesu kapo. Nej, i